vores maktes veso. Kristus. Jag heter Elise Tullner. Jag är 69 år. Jag fyller 70 år i år. Jag är född 60 kilometer härifrån i en liten skogssamisk by som heter Övre Koka. Jag får mycket beställningar på att sy koltar. Konfirmation, student, examen av något slag, då vill man ha en ny kolt. Och man syr fast det här för hand med en speciell tråd för att det ska hålla. Det här är bältesbandet. Skulle de här vara blå och den röd, då hade jag tagit fel band. Då hade jag tagit min mans band. Kvinnoband ser du ha mycket mer rött och mansbanden har blått. Man fäster ihop det med en hornbit. Och så har man alltid tofsarna på ena sidan. Hänger så här. Och svart är döden. Och därför ska man inte med svart. Vilken material är den? Ull. Och det är 100% ull. Mm. Och det heter kläde. Idag så kan vi köpa det i Sverige. Men förr så kom det från England. Männen har oss in. Men vi kvinnor har ull. Och här håller jag på att sy en vinter. Och det här är bara början. Men även om jag går på fest eller på bröllop eller någonting, så har jag vinter. Jag har skillnad på vinter och sommar. Så på vintern så är det ull som gäller. Och på sommaren tunnare material. Mm. Varifrån kommer färgen? Förr, alltså, så min mamma och mormor och farmor, de köpte ju det på marknaderna. Av de här människorna som kom från England som alltså med sjöhandel. De här färgerna, däremot, det är garnet. Man har köpt garnet, men sen har man färgat det med växter. Det är växtfärgat. Nej. Ja, men i min ficka. Hej Katrin. Den här, har tagit färg från skog, blåbär och... Inte blåbär. Är det inte blåbär? Nej, blåbär går inte färg. In case you didn't know, there are plenty of wild blueberries in the north of Sweden, especially around this region. Men björk, ljung och renfana. Renfanan som växer nu, som är den här gula som växer efter vägkanten, den ger jättemycket bra färg. Mormor, farmor, mamma, de växtfärgade inte. De tyckte att det tog alldeles för lång tid. Antingen så stickar de i de gråa nyanserna som man får från fåret. Alltså vitt och ljusgrått och mellangrått och mörkgrått. Det här är mössan till min kolt. Och den är ju sydd då i kläder, alltså ull med tenntråd. Och det här är Jokkmokks mössan. Och det här är också en sak som man ser, ja, hon kommer från Jokkmokk. Och när man går i kyrkan, man har inte en stor så att en liten sjal så här som kommer ner så här. Och sen mössan på det. Det var en lång period som jag inte brydde mig om att ha det, utan jag hade bara den här på mig. Men då var det lite äldre personer som kom till mig och sa att jag tycker du ska sätta sjalen på huvudet när du kommer. Du ska lära de yngre. Jag har bara den här på sommaren. Och här är vintermössan. Den har jag gjort i killingskinn. Killing, alltså inte får men killing. Men killing. Get. Mm. Tänk jag har bara en dotter och två barnbarn, en flicka och en pojke. Men tänk de som har tre barn och åtta barnbarn och alla ska ha mössor och koltar och band och växa upp jättesnabbt eller? Ja, precis. Mm. Jag är det ganska bra som bara har en. Ja. Varifrån kommer din inspiration? Den här är en gammal som har funnits i familjen. Och jag stickar av den. Och man respekterar ju sina föräldrar och far och morföräldrar väldigt.
Hade farfar sagt att nej, då var det nej. Mm. Då var det som ingen diskussion. Mm. På tal om inspiration, så jag är väldigt mycket ute i skogen. Jag och min man, vi bor alltså på riktigt i ett hus 15 kilometer härifrån. Det är han, min mans föräldrahem. Och där bor vi. När jag inte är här och jobbar i ateljén eller jobbar nere i apoteket, så bor vi där. Och där, vi har nära vatten. Vi bor på en holme och vi har vatten runt omkring, och jag kan bara gå över, vi har en vägbank nu, så är jag i skogen. När jag är där så får jag sån lust att komma tillbaka hit och producera, att göra saker. Och jag har alltid med mig en eller två stickningar. Före samerna blev kristna, sen det var till nöjden eller shamanen man pratade med. Så före kristendomen då, ja, man hade mycket ritualer och sådär. Som till exempel vid björnjakt var ju en enorm ritual. Men sen kom ju alla samer skulle bli kristna. Och man får runt och samlade in trummorna och man brände trummorna för att samerna skulle bli kristna. Man gömde trummor i fjällen och så att de inte skulle kunna bränna dem. Och sen på Aiste museum finns det flera gamla trummor som de har hittat i fjällen. Och idag så finns det många familjer som har trummor hemma.